Hallå och välkomna till Call of Duty! Lindberg är med och Kripper är med. Jag tänker vad roligt att ingen mer är med. Är det några jävla banditer i våran bas eller? Jag vet inte, jag har sprungit runt ett helt jävla varv runt. Ja, två stycken var det som sprang kring det. Det är helt otroligt alltså. Det är helt otroligt. Det går bra för den där ask. Call of Duty, spawn kill. Två. Ja, men snälla. Hur jävla dåligt kan det gå? Jo, nog jävla fruktansvärt. Hur kan de spåna precis framför mig varje gång? De tycker det är roligt. Nej, för de vet ju precis vad... Picadollkungen, Kripper. Åh. Recon aircraft ready for mission. Recon airborne searching for targets. Enemy bomb incoming. Get to cover. Nu är det behind enemy lines här. Recon fight concluded. Artillery ready for orders, awaiting coordinates. Nej, det tog det slut på det roliga. Enemy recon aircraft in the air. Quick bomb mission underway. Åh, vilken tur han har. Firing primary battery. Target position confirmed. Jaha, jag trodde... Åh, fy fan. Bakom. Snyggt. Och så kom den jävla äckelpitsruder till. Okej. Jävlar. De sitter lite här och lustiga ställen de har att sitta på.
Och jag kan ju inte få ihjäl dem. Jag har dött 9 gånger. Jag har dött 10. Så gnäll inte då. Nej, men då har jag i alla fall dödat någon. Men jag hittar dem ju bara för fan. De är ju och trycker där inne. Scheißegetoffen. Vad betyder det? Recon airborne. Men det går ju inte att få igen. Spira så snart. Oj. Jag vet inte om det här siktet var helt klockrent till det här bussa. Som tänkte gå runt och smyga upp i assipaden. Och den där smoken var ju den snyggaste hittills. Jävlar, vad är det här för otäck bossa? Går det Lindberg? Helvete. Ja, typ samma här då. Ja, vi vann i alla fall. Jag fick döda sista, det kändes bra. Ja, det var på håret att vi torskade här då. Den där bossan var otäck. Vi tar en liten paus och hoppar vi in i nästa game. Hallå. Det har varit en liten, vad heter det? Search and Destroy här. Hardcore Search and Destroy. Eller hur, Lindberg? Absolut. Demolish their ordnance and crush the enemy supply. Explosive on the move. Det känns ju som att man vill upp på den där kanonen ganska omgående. Spelen. Är du inte inne i spelen? Spectating. Jag fick den med granaten. Nej, bakhåll, fan. Nej, men, B, håll koll på benen. Det är bara du och en till kvar. Skjuta, skjuta! Bra. Var det bara han kvar? Nej. Ja, vi vinner. Tjupsigt Lindberg. Klatschar här. Stilpoäng, kolla. Ja. Dun, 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 dun. Nej, det är snyggt. Snyggt, snyggt. Bra jobbat. Härligt, Kakan. Jag drog ju bara iväg en granatjävel och fick en snubbe. Hardcore search and destroy. Nu är det vi som ska demolish their supply line. Defenda. Oh shit. Skjuter från andra sidan banan.
Nej, fan, den är kul. Ja, bra att du fick den. Jag vet inte hur många det är kvar. Det är två kvar i deras lag. En kvar i deras lag. Var fan tog du vägen där? Fan vad han. Jag går inte att se kartan på något vis heller. Han sitter i huset. Ja. Nice. Boom. Den där bussan är bra go alltså. Vilken är det där? Regroup. Vad fan heter den? M1 karabin tror jag. Eller vad fan heter den? Hardcore search and destroy. Nu ska vi plantera bomben. Demolish their ordnance and crush the enemy supply line. Ska vi köra en sån där random granat igen då? Explosive on the move. Oh shit. Nej. Hade jag bomb? Nej. En i huset. Ja, du är död. Nej, jag är död. Du är först av alla, tror jag. Det är ingen idé att jag sitter och talar om vart de är. Åh, vilka jävla flyt han har. Han dog. Va? Alla är döda i vårt lag. Han har ju fått bombjäveln planterad. Ja, alla är döda. Ja, de ska bara desarmera bomben. De kanske är dumma i huvudet så. Ja, kolla vilka jävla muppar. Skjut, skjut. Enemy has defused the explosion. Good work. Rest up for the next push. Nu skjuter ihjäl varann för att få defusen. För att få 250 extra tanks. Vad nötter alltså. Demolish their supply line. Hur vet man vem som har bomben? Va? Hur vet man vem som har bomben? Åh jävlar i havet, vilket skott. Ja, de är där uppe. Är ingen på... Jo, vi har en snubbe på A. Chilla bara där då. Det är de som ska planta. Oj! Såg du den där eller? De har plantat på A ändå. Nej, jag såg inte. Jag höll på att flippa i King och se om jag såg någon med deras andra gubbar. Ja, helt plötsligt då kom han på... bakifrån bara. Det som såg ut går så jävla lätt. Ja. Vann två raka, torska två raka. Nu är det våran tur igen. Regroup. Jag tror det är overtime nu. Hardcore search and destroy. Let's go. Demolish their ordnance and crush the enemy supply. We have the explosion. Explosive plant. Vet du. En är uppe på Gustav. Ja, han fick mig. Ja, det här siktet som jag har till det här vapnet, det är liksom små prickar överallt, så man har liksom ingen koll på vilken prick som är i mitten. Mm. Okej. Okay. Ja. Såg du den där just för fan? Ja, när han sköt mot den.
Är det vi som har planta va? Enemy has defused the explosion. Helvete. Regroup. Nu lär vi ta det här, annars är det torsk. Hardcore search and destroy. Enemy recon aircraft observed. Demolish their supply line. De har en kvar bara. Han är under grottan där. Där du dog förut, hette. Va? Okej. Han dödade hela laget. Jag tog liv av mig. Boom, boom, boom. Defeat. Ah. Det gick inte så bra. Men tack för att ni har kollat så kommer det mer kod. Så hörs vi senare i nästa. Hello! Hi, hi.